Storytel Original presenterar en ljudbokserie i 10 delar av Ida Kjellin. Inläst av Louise Ryme. Vespers vidunderliga äventyr. Dörren till telefonrummet öppnades och ut exploderade Vesper. Hon steppade längs med hela rummet fram till incheckningsdisken, hängde sig över den, kysste hotellportieren och steppade vidare mot trapporna uppåt. Barnet hade i sin häpnad slutat gråta. Hotellportieren stammade, röd i ansiktet. De stirrade alla mot trappan där kvinnan försvunnit, hörde klampet av steg och sedan hennes rop. Sven! Colin! Jag får resa! Jag får resa! Vespers vidunderliga äventyr. Ett sprakande äventyr i högt och humoristiskt tempo. Som en kvinnlig Indiana Jones, en tuffare Miss Marple eller en roligare Modesty Blaise. Släpps hösten 2016, bara på Storytel.